Nei, hva faen? Bra jobb, Peter! Bra, Lennart! Bra, Lennart! Kjør på den, kjør på den! Får lite på målvakten. Fy faen.
Robinson. Varför är vi alltid tre backar för? Vad kvittar vilket jävla lag är med så alltid tre backar? Ja, det är klart. Det låter bra. Rick. Vilken sån här misorg idag, men det är ju lika mycket. Ja. Jag brukar ta en risorb efter. Det brukar hjälpa. Ja, det är smart. Ja, men det hjälper till så man blodrör sig rätt. Ska vi köra? Vad står det? 4-0. Vi har ju haft några skott på den här tiden. Ja. De är så jävla snabba som man kan inte. De är ganska lite som back och dritt. De har bättre passningsspel nu. Ja. Det är det sista målet på mig i samtalet. De är så jävla skrivstarka. Ja, de åker ju. Fan att du inte fick assist på det där, det var ju sjukt. Ja, det är ju fast, tack. Uppskattas. Ja, för fan. Det hade varit mer uppskattat om han hade gjort mål också. Ja. Upp! Nej. Så ja. Ja. Kommer den. Ja, Knut. Eller vem? Jag kommer! Bortman! Bra! Tryck han! Elin! Yeah.